Lars Lerin och maken Junior skiljs åt, berättar om beslutet han ville. Lars Lerin och maken Junior har fattat ett beslut. Nu berättar de om varför de inte kommer synas tillsammans under början av det nya året. Jag tycker det ska bli skönt, säger han till Aftonbladet. Manuel, junior, Marcus, 46, och Lars Lerin, 69, fann varandra genom internet 2007. Kärlek uppstod och 2009 blev de äkta makar. Idag har Lars och junior 4 barn tillsammans och kärleken är fortsatt stark efter 14 år som gifta. För 2 år sedan stormade det i äktenskapet då junior plötsligt skickade in en skilsmässoansökan. Denna ångrade han däremot snabbt och drog tillbaka. Lars Lerin och maken skiljs åt, berättar om beslutet. Sedan dess har paret fortsatt kilat stadigt, men nu står det klart att de splittras inför nyårsafton. Det är i en intervju med Aftonbladet som Lars bekräftar om beslutet. Just nu har jag faktiskt en barnvakt här då junior är i Brasilien med en av våra pojkar. Han ville hem till familjen så jag kommer fira nyår hemma med våra andra barn och barnvakten. Men jag tycker det ska bli skönt att ta det lugnt och tycker nyår är lite ödesmättat, säger han till tidningen. Lars Lerin om äktenskapet, junior och jag har fått slipa ner våra kanter. I samma kommer äktenskapet på tal och Lars får frågan om huruvida paret är lyckliga. Detta var på Lars svarar. Lyckliga och lyckliga. Lycka är ett sådant stort ord. För mig innebär lycka sinnesro och att allt rullar på i en trygg vardag utan oro. Junior och jag har fått slipa ner våra kanter och vi vet våra gränser och att man också måste kompromissa ibland. Vi har väldigt olika syn på allt möjligt. Att Lars och junior gör saker på varsina håll tillhör inte vanligheterna. I höstas dök plötsligt junior upp på Kristallengalan utan Lars vid sin sida. När hänt nådde honom berättade han om anledningen bakom beslutet. De visar sig då behövt göra vissa prioriteringar. Jag mår bra, vi har 4 barn, ibland är det svårt, vi går båda ut tillsammans, men man måste ta hand om barnen hemma, skrev då junior i ett meddelande till Hent.